Varmt välkomna. Klockan är slagen 6. Och vi ska ju inviga lite ny belysning här idag på Hötorget. Och det kommer gå till så här att vi har 2 invigningstalare. Och därefter så kommer det även serveras knäckig äppelkaka från restaurang Smak. Det är precis utanför Smak. Och det kommer vara en eldshow bakom granen, rakt framför mig. Men först så vill jag hälsa er hjärtligt välkomna hit. Det här är ett initiativ taget av Stadsporten och Svenska kyrkan i Borås. Jag ska presentera de 2 invigningstalarna. Och det är Anna Liljenby som är på Fastighetsägarna. Och det är kyrkoherde Stefan Hiller på Svenska kyrkan i Borås. Jag välkomnar er upp helt enkelt. Det är härligt att stå här och snart få tända upp. Om världens ljus står det att vi är världens ljus, att vi ska tända och vara ljus för varandra. Idag står jag här med glädje och ska inviga den nya belysningen här på Karoli kyrka och Hötorgsbelysningen. Med glädje över att de nya lamporna skapar en vacker atmosfär i kyrkparken och i minneslunden. Med glädje över att den nya belysningen bidrar till att göra den här delen av Borås centrum till en tryggare plats. För den har länge känts som en mörk och lite utsatt plats med obehagliga, ja, våldsamma händelser. Men nu ska vi tända. Nu lyser lamporna och snart bjuder de in att komma nära, att röra sig kring kyrkan. För ljuset skapar trygghet. Det är vi glada för idag. Ni är världens ljus, står det. Låt ert ljus lysa för människorna. Och så det gör vi idag. Att varje människa är ett ljus. Ett ljus som har betydelse i en annans liv för en annan människa. Och så det står belysningen för. Många små lampor. Det allra senaste förresten i LED-tekniken med en minimal elförbrukning. Alla de ska lysa upp mörkret. Väl upplyst och väl synlig kommer stadens äldsta byggnad att vara. Ett hoppets tecken för oss som vistas i den och som vistas kring den här i stan. Den välkomnar in till gemenskap och värme, till bön och eftertanke, till stillhet i stadens brus, till vacker musik och till högtidsstämning. Och med glädje säger jag idag, välkommen in. Till sist, ett stort tack till alla som har bidragit till att lamporna kommer att lysa. Till er som utmanat kyrkan att synas, att våga visa sig, att vilja tända upp här i centrum. För det har ni i Borås City gjort, det har grannarna, fastighetsägarna gjort, handlarna här i City. Ni måste röja här, ni måste tända upp. Nu ska vi göra det. Tack. Ett tack till er som planerat, till er som levererat, till er som installerat och till er som kontrollerat. Och nu instruerat oss att vi hittar rätt knapp. För det är många knappar som ska tryckas på. Idag tänder vi upp ljuset. Tack ska ni ha. Ja, och på tal om ljus och att tända. Jag är personligen en människa som väldigt lätt blir övertänd. Och det här är verkligen någonting som gör mig övertänd. För 4 år sedan satt fastighetsägarna, butiker, verksamheter, kyrkan
och Borås stad och funderade på hur vi ska utveckla våra shoppingstråk i Borås City. Vi hade valt ut 5 gator vi skulle arbeta med. Men plötsligt insåg vi att Hötorget ligger som en ensam liten ö mellan Österlånggatan och Allégatan. Vi borde skapa en egen vision för det här torget, var det någon av oss som sa. Staden hade investerat i ny sten, blommor och en leksaksbil. Men vi hade kanske inte riktigt lyckats fylla torget med liv. Vi började drömma om vad torget skulle kunna bli. Vi workshoppade fram idéer som vi sedan skissade bilder av. Men till en början såg det väldigt mörkt ut. Det stod tomma lokaler runt om torget. Och det kändes långt ifrån den här visionen vi hade om att fylla torget med liv. Men de här tomma ytorna var faktiskt inte så deppiga som de såg ut. Det var konsekvenserna av en väldigt strategisk fastighetsägare, Stadsporten, som väntade in rätt hyresgäster. Och nu är de här. Vinacciolo, Smak, Hellsburger. Och fyller det här torget med smaker, dofter och framförallt fylls det med människor. Men torget skulle ju inte bara leva sommartid. Vi drömde ju även om ett tryggare och ljusare torg. Vi drömde om att synliggöra vår vackra kyrka. På vårat göra-lista satte vi upp mer belysning på Hötorget och på kyrkan. Och tack vare Stadsporten och Svenska kyrkans satsningar kan vi nu bocka av även den punkten på vår handlingsplan. Vi kallade det här visionsarbetet för drömmen om Borås. Idag skulle jag vilja kalla det drömmen om Hötorget som blev sann. Fastighetsägarna, verksamheterna och staden är de som skapar en stadskärna i ständig förändring. Med satsningar som den här går vi verkligen mot ljusare tider i Borås City. Och det hoppas jag att fler boråsare än jag tänder på.